outside the line. Oh, I hope. Yeah, I'm on stand. We're not on top. Sip, sip, sip. Take on Matt. Take on Matt. Renalia, Matt. Rupatina. I'm on it. Upp Nils, armen upp och rulla mot, bra! Besviken på dig, Vincent. Vi har fått en upphittad nyckelknippa i sekretariatet. Ja, det är bra! Men... Det är bra att ha den nästa hem. Baket nu, kom igen! Gå med handen! Det hänger en kabinhaken svart och en grå släta. Bra på den, Nils. Du måste röra sig. Synen är det så. Bra! Upp med huvudet. Vill ni det? Rättsamma. Nils, kom igen. Bra, kom igen. Och svara. Godkin kommer. Kom igen. Stå upp, stå upp. Runt armen. Och stå upp. Nils! Nils! Du kan inte gå över här. Under. Bra, så här. Nils! Du kan undan den och bli in under. Då har du bättre grepp. Kom igen. Gå på insidan. Så är ju... Yes, där är bra Nils. Ja, ja, ja! Bra! Härligt! Upp igen. Bra Nils! Nils! Precis, det händer här med. Kom igen. Kom igen Nils. Kom igen Nils. Fortsätt dra den nu. Det är bra. Ja, ja, ja. Kom igen. Ja, under sidan. Full fart. Under. Kom igen. Stå upp, stå upp. Kom igen. Svara. Gå under hans armen. Kom igen, Vincent. Där, ja. Nu har vi det. Så jobbar vi. Där kommer. Svara, svara. Kom igen. Kom igen. Du har det här. Men vi känns så. Ja, Rosen, kom igen. Ja. Stå upp, stå upp. Stå upp bara. Men. Nils, ställ upp där. Nils. Nils. När du har den här, ta in den där. Kom igen nu. Din ort är bra, Nils. Minne. Du bara hitta den. Kom igen, Vincent! Bra på dig! Stå rak i ryggen! Där är bra! Ja, ja! Kliv in, Nils, dra honom mot dig! Dra honom mot dig! Kom igen! Upp med huvudet! Så hittar vi också nu, Nils. Kom igen! Nu kommer det! Då går jag förbi! Nils! Nils! Han kommer runt här. Upp med armbågen. Nils! Upp med armbågen. Dra in och skor. Kom igen nu! Jobba med din högra! Ja, kom igen Nils! Jobba med höger, jobba med höger. Upp med armbågen. Upp med armbågen. Tryck upp där den snubbar fast. Bra! Ja, kom igen Nils! Ordentligt! Ja, ja, ja! Bra! Kom igen Vincent! Ja, fortsätt! Ja, bra Nils! Ja, vi fick klippa där! Nej! Du måste bara få ner armarna, det är helt rätt! Samma sak så går du bakåt, kom igen! Bra Nils! Kom igen Nils, satsa! Kom igen Vincent! Tiden! Tiden! Men Nisse! Klockan! Klockan! Bra Nisse! Nu jobbar du där! Håll armen! Kontrollera! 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 Upp med benen! Upp mot Nils! Upp! Upp mot! Ställ dig upp! Kom igen, det är 20 kvar! Bra Nisse! Vad ser du på kvarnen? Nils! Nils, samma ställe! Upp med armen! Nils, titta! Och där står på utsidan istället. Tack, tack. Kom igen. Kom på kropp nu, Nils. Kom igen.
i undersidan. Kom igen Vincent. Kom igen Vincent. Och stå på tack. Satsa. Satsa, satsa, kom igen. 10 sekunder kvar Vincent. Kom igen Nils. En attack till. Nu går vi, nu går vi, nu går vi. Kom igen. 5. Bra Vincent. Kom igen. Kom igen Nils. Upp med huvudet! Jobba med den! Vänligt! Jobba med den! Plocka! Plocka loss hans vänster! Plocka loss! Upp med den! Vänligt! Plocka loss hans vänster! Ja, ja! Nu jobbar du! Nu jobbar du! Kom igen! Ja, ja, ja! Kom igen då! Satsa! Vänligt! Hur skapar vi därifrån, Nils?